Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna till Glimt Sport, och vi sitter i loungen på KMTI här och har fått en gäst här, Oskar Sander, Karlstad IBF. Välkommen. Tackar. Började karriären i Storfors. Ja, precis. Började i Storfors och så spelade där några år fram tills jag var, gick ur högstadiet egentligen. Så testade jag på gymnasiet sen, flyttade upp till Umeå. Ja, hur kom det sig att du valde Umeå då? Ja, men alltså jag fick ju chansen och möjligheten egentligen att gå på Riksinnebandygymnasiet där uppe under min gymnasietid då. Så jag kände att jag hade ingen förlora, testa på en flytt och testa på något nytt. Hur var det att bo där uppe då och spela innebandy, för det är ju en ganska stor innebandystad där? Ja, precis. Det var helt underbart. Kombinera elitidrott med bra ekonomistudier, så det var optimalt, absolut. Då har du gjort några juniorlandskamper också? Ja. Jag gjorde ju 3 stycken om juniorlandslaget. Var nere på det här, man kallar väl Europacupen, men det är Euro Floorball Tour med svenska landslaget då, U19. Mm, du är värmlänning då låg det nära till hans att komma hem då? Ja, precis. Till Karlstad. Det var, valde väl inte mellan att stanna i Umeå då och kanske testa på något nytt och testa på vingarna igen då, helt enkelt. Så Karlstad hade ju inte bott i förut. Så Karlstad var ett väldigt bra alternativ och jag kände att det blev bäst då. Mm, vad problem med skador på sistone? Ja, precis. Nej, du har fått visa din fulla potential, riktigt. Nej, precis. Det gick ju bra nu i Allsvenskan, men sen så... Ja, jag kom ju hit då när vi var i Superligan första gången, men då tog jag inte riktigt plats i laget då. Så vi var ner till Sjösta och sen är vi upp i Allsvenskan igen då med... efter degraderingen helt enkelt. Så men jag tog plats i Allsvenska laget då, var vi där i 2 år. Lyckades inte gå upp första året. Med andra gick det bättre. Men sen blev det ju en skada nu då, tyvärr, inför SSL-säsongen. Så är det som har hämmat mig. Mm, du är fortfarande kvar i truppen och du satsar på en SSL-plats här i Karlstad. Absolut. Jag har ju som mål att komma tillbaka i jul redan. Och jag känner att det blir ett annat försäsongsupplägg. Men känns ändå ganska optimalt med att jag ligger i fas. Du är lite sugen på att lira nu. Ja, man har ju gått några månader här nu utan att känna på klubban. Så det, ja, man är sugen nu. Oskar Sander, lycka till i vinter. Tack så mycket. Och till er andra, ni följer väl Glimt och Glimt Sport och följer oss väl även på sociala medier, Facebook, Instagram. Ha det bra. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende. Och Racket Center Karlstad, tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss.